Ladies and gentlemen, welcome to another episode of Sweden Arm Wrestling Television. And I had the huge honor to have, as I like to call her, the Wunderkind of arm wrestling. And you cannot prove me wrong on this, but I would like to personally introduce my fellow clubmate and dear friend of mine, Elin Janeheim. Hur mår du? Ja, jag mår bra. Själv då? Ja, jag mår bara bra här så att man har sin lediga dag imorgon, så då passar man på att anpassa intervjutiderna så att det var ingen större fara där. Men jag har lite utav en fråga här typ. För de som inte vet, vem är Elin Janeheim och hur lyckades du komma in i den här sporten? Ja, jag är Elin Janeheim. Jag är född och uppvuxen i Sorsele och jag bor där nu. Men jag tävlar för Stor och mellansport. Jag började med armbrytning för 10,5 år sedan. Jag hade inte fyllt 10, jag var 9 år gammal då jag var på min första armbrytarträning. Och så sen har jag varit fast sedan dess. Så åkte jag på min första tävling april 2012. Det är 10 år sedan. Wow! Mm. Då är det ju nästan 10 års jubileum här för dig. Ja, det är ju det i år, så att man känns lite gammal. Ja, om du är gammal, då är jag uråldrig. Genom den här tiden som du har varit inom armbrytningen, har du haft några speciella förebilder inom världsarmbrytningen? Och om du nu har några, kan du berätta vilka du har? När jag började, då var ju Heidi den största idolen för mig. Jag satt ju hela tiden och kollade på YouTube. Och då var det hela tiden Heidi jag tittade på. Heidi då hon vann VM i... Vars var det? Rovaniemi. Var det där det var VM? Så jag satt och kollade på... Ja, en massa klipp om Heidi. Och jag kollar på jättemycket arbetarvideos på YouTube. Men det är mest Heidi som... Alltså, där jag började, om jag säger så, de första åren. Då såg jag upp till henne jättemycket. Hon har betytt jättemycket för mig. Så. Sen på senare år, när jag... Det här är ju kanske det jag vet inte. Jag var på mitt första VM i Malaysia. Då började jag se upp till Fia. För jag tyckte det var lite häftigt att hon hade vunnit. Alltså senast hon hade vunnit VM var 2002. Och det året jag är född. Andra VMet hon vinner, det är det VMet jag är med på. Ja, när hon har lyckats över Irina Gladkaja. Ja, så jag minns det. Då var det som bara... Då fick jag upp ögonen för Fia på ett annat sätt, eftersom då fick jag se henne. Jag har aldrig sett Heidi tävla internationellt och jag har tävlat. Så jag har bara sett Fia. Så då har det därför blivit att jag har sett upp Fia på senare år. Det är lite intressant att du tar upp Fia så här. För min tredje fråga lutar sig faktiskt in till just om henne specifikt. Om vi ska typ recappa lite om just SM i... Vad var det? Piteå? Inom SM-veckan. För du och Fia har ju haft på senare tid väldigt, väldigt många krigmatcher med varandra. Så VM i Polen 2019 och sen hade ni en krigmatch typ bokstavligt talat 2 dagar efter på Slottetur 2019. Ja. Sen efter det så hade ni en krigmatch nu på SM i Piteå 2022. Ja. Så kan du berätta om just den fighten du hade med Fia? Hur dina känslor var när du lyckades besegra hennes vänsterarm? Och jag kan påpeka, det är ju typ ingen som har lyckats göra det på... Vad blir det nästan? Närmare 7-8 år faktiskt. Och är du självsäker på att du kan besegra hennes höger i framtiden? Ja, var ska jag börja? Nej, men i högen, då vann jag ju faktiskt över henne en gång i finalen. Så jag vände det till 1-1. Och om jag ska säga så här,
jag är ju beredd hela tiden att man vet aldrig hur en match kan sluta då vi möts. Man ska aldrig underskatta motståndaren. Bara för att jag har vunnit över motståndaren så betyder inte det att jag behöver vinna nästa match. För man vet aldrig hur hårt sin motståndare tränar, så då måste man alltid träna hårdare. För jag blev halvt tårögd när jag såg hur känslomässigt du blev under den där intervjun efter du hade precis besegrat Fia. Ja. Som du hade faktiskt drömt om att ha en SM-final så här Ja. med henne jättelänge. Så måste jag verkligen ha betytt mycket för dig. Och om jag säger så här, nu ville jag vinna över henne på VM och på Stotti och sådär. Men jag har alltid haft som mål eller dröm att vinna över just henne i en SM-final. Och jag vet inte varför. Det är bara för att SM, det känns mer... Jag tycker att SM känns stort. Det är en jätteviktig tävling för mig. Och det är som på hemmaplan. Alla är på plats. Så det var viktigt att det var på SM. I högern generellt. Jag tror det blev en sån jäkla urladdning från vänstern. Och jag vann ju då första matchen i kvalet. Och sen det gick ändå hyfsat betydligt lättare än vad jag gjort tidigare, om jag får säga det själv. Och sen när jag skulle möta henne i finalen, då vann jag på fouler tyvärr. Men samtidigt så kände jag att jag var starkare, så att jag var nästan nere med henne första innan hennes armbåg lyfte. Och då blev det som en så jäkla urladdning. Jag hade vunnit det där. Så då var det ju bara att ladda om. För då hade jag uppnått ett mål. Då måste man ladda om. Det är det som är lite jobbigt med anbrytning, att det är 2 armar. Men det är samtidigt det som är det roliga. Så när jag väl skulle köra högern, då var jag som... Ingenting stämde. Eller alltså, det tyckte jag inte heller vänster gjorde ett tag. Alltså, det kändes skitdåligt. För att vara jag på ett SM. Jag var inte alls i form överhuvudtaget, om jag får säga det själv. Var helt borta i huvudet. Alla matcher kändes det som. Förutom i finalen. Där kände jag att det var jag med. Och jag tror det var bra att kom till final i höger. För då fick jag tagga till lite mer. Och då fick jag visa lite mer att jag faktiskt kan. För jag tror att hade mitt huvud varit med på ett helt annat sätt i kvalet. Då tror jag att det hade blivit... Nu ska jag inte säga att jag skulle ha vunnit. Men det kanske hade blivit jämnare i kvalet. Det vet jag inte. Alltså det är det jag menar. Jo, det intressanta just nu det är att förut så var ju typ fienden här uppe. Och sen var du typ så här snäppet efter och jagade efter henne. Ja. Men det intressanta nu är att nu ligger ni så här. På ett vis så är det ju väldigt fränt. Ja, faktiskt. Och jag tror... Då jag vann över henne första gången, det var ju 2019. Och då hade jag mött henne samma år på SM. För första gången då på ett SM. Och då förlorade jag ganska enkelt, eller hur jag ska säga. Jag tror innerst inne att mitt psykiska... Alltså, hur ska jag säga? Jag tänkte väl för mycket att hon är mycket starkare än mig. Jag tror jag borde ha tänkt så, för jag kommer ihåg sen det senare under sommaren, tror jag det var samma år jag körde med henne. Då tyckte jag kändes betydligt bättre än vad det gjorde på SM. Så mycket sitter i huvudet vad man är inställd på, vad man verkligen vill göra. Och jag har ju märkt det så mycket att tänker man att man ska förlora, då förlorar man. Det låter ju typ lite som du är väldigt självsäker på att du kan slå henne i framtiden i högen. Ja, kanske. Alltså, man ska inte säga för mycket, utan man vet aldrig. Alltså, det är så jämnt mellan jag och henne så att det är svårt att säga. Det blir roligt att möta henne nästa gång. Jag ser fram emot det. Ja, och vi armbrytartittare ser verkligen fram emot att få se ännu en tuff match mellan ni två. Så, men du har ju som varit inne i sporten i närmare 10 år nu, som du sa. Ja. Så om
du kan nämna lite. Vad har varit bland de, eller den bästa upplevelsen? Och jag tror jag nästan vet vilken det är. Vad har varit bland de värsta upplevelserna du har haft som är armbrytarrelaterat? Ja. Gud, det är så tävlar. Alltså man har ändå tävlat en hel del. Alltså det bästa. Ja, alltså såklart var det roligt att vinna över Fia, det var det. Det var helt fantastiskt, men det är faktiskt inte det som är det bästa. Utan det var SM 2015. Då var jag 13 år och skulle då... Ja, men det var mitt första år som riktig junior. Och jag skulle tävla i minus 60 junior. Och jag visste att jag skulle möta en tjej från Hedemora Armsport, Emelie Lindroth. Och jag var ju fullt medveten om att den här tjejen, hon kan vinna mot mig. Alltså det var helt, jag visste det. Jag kände så här att... Men det var någonting inom mig som sa det, att nej men Elin, du får inte förlora. Även fast jag visste att det är logiskt att jag förlorade det här SM:et. Och då minns jag ju så väl det i kvalet och jag mötte henne, att jag förlorade ju som ingenting. Både vänstern och högern. Och jag var ju helt förstörd båda dagarna inför finalen. Och kände, hur ska det här gå? För tidigare hade jag kört subjunior. Då hade jag alltid gått obesegrad. Och nu då junior var min viktklass, eller klass, då var det som bara, men gud, nu har jag en förlust. Och de som har kört, haft en förlust i finalen, de har oftast förlorat. Så då tänkte jag, men gud, jag var ju helt förstörd. Men jag tror det var bra att jag fick den där förlusten. För det fick mig att tagga till något så djuriskt inför finalen. Under båda dagarna. För jag lyckades ju vända då till 2-1 båda dagarna. Och då fick... Alltså det blev som... Hur ska jag säga? Ja, jag kommer ihåg det SM:et så väl. För det var som nästan på hemmaplan. Det var Vilhelmina. Nej, jag tyckte det var stort. För ingen hade förväntat sig att jag skulle vinna över henne just där och då. Så det är det jag kommer på som... Alltså främsta. Och så sen var det ju såklart jag var mitt första EM-guld i Bulgarien. Men hade jag inte vunnit SM så hade jag inte tagit mig till EM. Så att jag måste nog säga att SM 2015 var lite större. Den upplevelsen, det var så kul för jag var ju där och såg på det och jag var så här bara, kom igen Elin, bara få in din mentala go och allt det där, då kommer det ju allting att lösa sig så. Och så när du väl lyckades dra ner den, och jag tror att det blev lite av en kamp också. Och så typ bara så efter du hade vunnit och publiken gick bara helvild, bara wow! Det var en mäktig upplevelse just att få bevittna det personligen också. Ja, men det var häftigt. Det var roligt. Och så det värsta. Ja. Alltså, det är aldrig roligt att förlora. Så det kan inte jag säga att det är det värsta. Men för förlora, det måste man ju göra för att kunna bli bättre. Men det värsta. Där, om man ska säga just i ögonblicket tävlingsmässigt, så skulle jag nog säga VM 2019. Då mötte jag Fia första matchen. Tröttade ut mig. Något så djuriskt. Men jag var ju död då. Och så skulle jag sen möta Emelie Lindroth. Och då var jag ju helt död i armen. Alltså jag hade ju ingenting att ge, känt jag. Så då förlorade jag. Och så sen då mötte jag en annan. Men då jag minns inte vem det var. Men jag vann den matchen, tror jag. Jo. Och sen då mötte jag någon annan igen. Och så då kom jag ju då på en 4:e plats. Och jag kände bara, nej,
Alltså jag blir ju alltid så jävla förbannad när jag förlorar och säger att jag är sämst, jag är värdelös, jag är sämst av alla här inne. Det är någonting jag alltid säger. Men det är bara just i stunden. För då visste jag att nu är Fia i final. Och jag kom på en 4:e plats och jag vann över Fia. Det var som så här och jag bara, nej. Jag var så där otur. Tur i oturen. Alltså, samtidigt, jag bryr mig inte om medaljer så nu i efterhand. Jag bryr mig mer om att... Självklart bryr mig om medaljer, men alltså det är ju viktigare för mig att vinna över specifika personer. Så då var det som bara så jävla surt. Jag var så jävla förbannad, minns jag. Alltså det var som så här, jag kunde lika gärna stått där på pallen. Man satt där och bara var arg. Frustrationen måste ha varit hög. Det var det. Men nu i efterhand, nu är det bara... nu är det inte... Gilla läget. De andra var ju också duktiga. Ja, det VMet. Vi hade typ det största landslaget någonsin då, faktiskt. Precis. Så det var ju... Men på ett vis så, även om du nu hamnar utanför pallen, så kan man ju ändå trösta sig själv att man var den enda som faktiskt bröt ner Fia. Jo, jag var ju så jag fick tänka sen att jag var den enda som vann över henne. Så, alltså, man får se sig själv som en vinnare ändå, fast man inte fick någon medalj då i vänstern i senior. All right. Men det intressanta med, på tal om Fia, är det någon annan specifik arbetare som du har velat ha en supermatch med, och har du haft någon drömmotståndare? Alltså, nu är det så svårt. Alltså helt ärligt så vet jag inte. Det är så svårt just nu. Men drömmotståndaren alla dagar i veckan, det är ju Gabriela. Men jag måste bli starkare för att kunna matcha upp med henne. Men alltså, det är ju den absoluta drömmotståndaren. För hon har ju hur många VM-guld som helst och hon är med en jätteduktig armbryterska. Ja, alltså den styrkan hon har. Hon är så fruktansvärt duktig. Så att förut då var det ju bland annat Irina Makeva också. Jag skulle vilja möta någon gång, men nu har ju hon slutat. Så därför är det nu eller just nu så är det Gabriela jag vill möta. Det kommer säkert fler. Men just nu är jag ju för svag. Då har man ju en ursäkt att bli ännu starkare. Så. Precis. Men det intressanta var ju att om för folk kommer jag ha så här bara, inte riktigt än, men om du skulle bryta med någon för att kunna ta dig till Gabriela om ni ska möta i framtiden, hur hörs då att du kan potentiellt möta Sara Bäckman i framtiden? Om det nu skulle bli av. Ja, men det skulle vara roligt och spännande. Jag vet ju inte, jag har aldrig mött henne, jag har aldrig fått känna på henne, så jag vet inte hur de bryter riktigt så. Alltså, Och nej, det skulle vara riktigt roligt att få möta henne, känner jag. Ja, det blivit intressant i framtiden om det sker, vilket jag tror kommer garanterat att ske. Men nu kommer vi till våran sista fråga här, och det är en väldigt nära individ till dig som heter Inger Stenlund som har frågat mig specifikt att fråga den här frågan. Se, din pappa har ju varit med dig i nästan hela ditt armbrytaräventyr med att fara på alla tävlingar, fara på alla resor, så att han har typ praktiskt taget varit överallt. Så kan du berätta lite hur mycket din pappa betyder för dig? Ja, men han betyder jättemycket såklart. Jag tror att, men i början när jag började, då var inte han jätteengagerad. För det var som bara så här, nu lämnar jag dig på armbrytarträningen, ha så kul, det var lite så. Men sen, då blev det ett tag att vi inte hade någon tränare, och sen var det som bara jag som höll på, så då kände väl pappa att han var tvungen att hjälpa till. Men han har ju alltid följt med på tävlingar, det har han. Men det blev
Han hjälpte inte till med träningen på en gång. Men ja, det kanske var bara ett år efter. Alltså det var inte jättemånga år så. Och jag tror det var bra att han gjorde det. För annars så tror jag inte att jag hade fortfarande håller på. För han kunde ju inte heller någonting. Alltså han kan ju ingenting, så han är ingen anbrytare. Utan vi har ju lärt oss av varandra. Och ja, kört det som... Alltså inte krånglat till det helt enkelt och ja, kört våran grej. Mm. Det är faktiskt... För vi har ju alltid kommit till besök under... Precis i den perioden när ni började, då kommer ni på besök på Storuman sportklubben och det var alltid kul när ni alltid kom på besök, för din pappa var alltid så himla engagerad med så bara, du, hur kan vi lära oss lite tricks på att möta det där? Hur kan vi lära oss lite tricks för att möta det där? Det var som att han alltid snappade upp lite information som man sedan kunde använda för att hjälpa med din framtida träning. Precis. Ja, nej men alltså jag tror seriöst det. Alltså hade inte han hjälpt mig då tror jag inte jag hade hållit på nu. Så, Fredrik Janheim, om du nu kollar på den här intervjun. Tack vare dig så har vi nu fått en av historiens bästa svenska kvinnliga armbrytare. Så från handen på mitt hjärta och hela Sverige armbrytar-communityn. Tack så mycket så. Men det var typ alla frågor jag ville ha svar så här alltså. Så om de vill gärna följa din träningsresa, vart kan de hitta dig? På Instagram. Lill-Elin Janheim. Ja, jag kommer lägga den i videobeskrivningen och i noll kommentarer så att ni kommer att titta där och så kan ni följa Lill-Elin Janheim. Så, men jag vill gärna tacka Elin Janheim för att vara den tredje armbrytaren jag har på den här showen. Så att tack så mycket Elin. Så att nu det intressanta är att jag började först med Elin, sen Neil Pickup och sen nu passar jag på att intervjua dig nu så. Ja. Så, ifall om ni gillar den här videon, lämna en tummen upp och lämna en kommentar där. Så jag ställer ju frågan, vem ska jag intervjua härnäst? Så det har ni någon att bolla med så ha det bra och keeping awesome. Take care.